Hej och hjärtligt välkomna ner till Förbovallen, denna lite kyliga marsdag 2015. Då Landvetter gästas av Landala IF i Södercupens tredje match. Ja, Landvetter har ju vunnit de två första. Den första är mot BK Bifrost på Våkover med 3-0. Och en rysare mot Dalen där man vann med 3-2. Landvetter har startat i ett fint tempo. Man har ett kortpassningsspel som är underbart. Landvetter ställer upp med följande lag. I mål Linus Bertilsson Fröjd. En backlinje bestående av Mikael William Axel, Nicolaus Valaris, Patrik Jakobsson och Sadik Belovati. På mittfältet Hami Golestan, F. Ydrimin och Erran Kosak. Och på topp Yasin Belovati, Joakim Olofsson och Fredrik Forsman. Inkast Landvetter. Bollen hittar fram till nummer 18, Erran Kosak. Som spelar ut ner på vänsterkanten. Man får på ett litet strumpeskott och testa målvakten. Men målvakten har inga bekymmer med just det skottet. Yasin vid bollen. Tittar upp och hittar fram till Joakim Olofsson. Som ser sin tur tittar upp. Och träffar ribban och bollen går ut i hörna. En farlig hörna. Som hittar fram till Effe som i sin tur hittar målet och 1-0 är ett faktum. Ja, Landvetter har ju hittills spelat en underbar fotboll. Hörnan här är repris. En skarvnick. Och Hami som småningom som hittar fram till Effe som i sin tur hittar målet. Sadik är framme och grattar och likadeles Yasin. Landvetter vid i nya anfall. Man har ett underbart spel just nu vid detta tillfället. Man leker fotboll och Landal har inte en chans att kunna ta tillbaka den. Hamin vid bollen. Tittar upp och hittar fram så småningom till Fredrik Forsman som spelar snett inåt bakåt. Och här borde väl kanske Yasin Belovati gjort mål. Joakim Molas med bollen. Och han borde också ha gjort mål när han är fri med målvakten. Landala rensar undan. Landala vid bollen. Det är sällan man ser Landala hålla bollen så här länge. Landala tar tillbaka den. Yasin vid bollen. Måttar på. Och målvakten gör ytterligare en bra räddning. Hörna Landala. En kort hörna. Som hittar fram till Yasin som inte hittar målet. Sadik vid bollen. Inkast. Här hittar man varandra bra och kvadraten har man ju övat på, det ser man ju. Joakim vid bollen tittar upp och hittar målvaktens vänstra hörne och 2-0 i ett faktum. Sadik är framme och grattar och likaledes Effe. Och nummer 18 är Tankonas. Joakim vid bollen tittar upp och hittar målvaktens vänstra sida. Jag vill se det här hur kylslaget är i denna marsdag. Kallt är det, klockan är lite drygt 8:45 på kvällen. Landvetter det nya anfall. Sadik vid bollen hittar fram till Forsman. Som dribblar och här borde han skjuta tycker jag. Vi skjuter alldeles för lite. Men vi spelar bra fotboll. Axel ska vara baka till Joakim. Axel och Joakim har ett jättebra samspel. Joakim tittar upp. Hittar fram till Fredrik Forsman med en bra boll. Som i sin tur tittar upp och hittar målvaktens bortre. Och 3-0 i ett faktum. Ett jättesnyggt fotbollsmål. Här går det fort. Joakim med bollen. Tittar upp. Och hittar fram till Forsman. Som likandeles är iskall. Och sätter den i mått. Snyggt mål. Halleluja.
Landvetter vid bollen igen. Här uppe är det alltid. PI vid bollen. Här uppe är det alltid. Hittar ut till FE. Som i sin tur hittar fram till Yashin. Och här spelar man ett smånät och trevligt fotboll. Halleken är slut. Det står 3-0 till Landvetter och vi väntar på andra halvlek. Och andra halvlek startar redan nu. Ja, precis. Det är sovmorgon. Landvetter sätter fart direkt. Man vill göra fler mål. Man vill leka fotboll denna onsdagkväll. Och det gör man verkligen. Man hittar varandra underbart. Hamim i bollen. Hittar fram till Hacke. Som i sin tur hittar fram till Joakim. Och på något underligt sätt så kommer han förbi backen. Får på ett inlägg. Där målvakten inte har några bekymmer. Axel vid bollen igen. Och här spelar man kvadratens lust och härliga till. Ett bra skott och en bra målvaktsräddning. Nya anfall Landvetter. Joakim tar ner på bröstet, tittar upp och spelar snett inåt bakåt. Där FE i sin tur hittar fram till Yassin som i sin tur hittar målet, trodde jag, men målvakten gjorde en benparad. Landala sticker upp i ett av de få anfall man har i matchen. Men Landvetter bryter igen. Ställer om blixtsnabbt. Nu kör vi. Yassin vid botten. Har med sig Joakim Olofsson och spelar så också. Joakim tittar upp och kanske är misstänkt offside. Men 5-0 är ett faktum. Var det inte mål eller? Vad är glädjen då? Jag var nog lika förvånad som han såg att det inte var riktigt rätt. Yassin med bollen. Vi ser här att han har med sig Joakim Olofsson. Som får en boll och det är misstänkt av sig. Det kan hålla med om. Behärska tittar han upp och sätter 5-0. 5-0? Men 4-0 måste ju ha varit innan 5-0. Och vem gjorde det? Ja, FE, ursäkta mig. Det gjorde du. Och jag missade det. Hur ska vi göra för att rätta till det? Ja, du, vi gör så här. Vi vänder på bilderna. Gå tillbaka till första halvlek. Du gör 1-0 på nick. Och nicken såg ungefär likadan ut. I 4-0-målet som du gjorde i det första. Ja, det kanske inte var en hörna. Men det var en nick. Det kommer jag ihåg. Och den såg ungefär ut så här. FE med en bakåtvänd sexa på ryggen och ja, åtta nu riktigt på Sadik. Yassin vid bollen rusar fram och blir fäll. Och jag tycker att det är innanför straffområdet. Och det borde även vara en friläggesutvisning. Men domaren är snäll. Han tar upp det gula kortet och frisparken här och Hami hittar det bort. Men målvakten hittar inte, eller Landvetter hittar inte målvakt och Landvetter får slå ifrån sig. Vi är inne i slutet av matchen. Joakim Olofsson har gått ut. Landvetter har satt in nummer 14, Kevin Johansson. En ung lovande spelare som Landvetter hoppas mycket på i framtiden. Han är varmt klädd. Vi ser här hur överlägsen Landvetter är och bollen hamnar så småningom hos Kevin igen. Som spelar lite försiktigt till nummer 21, Fredrik Forsman. Landala försöker skapa anfall. Men Landvetter bryter igen. Ett sista anfall av Landvetter. FE vid bollen. Missar målet. Matchen slutar 5-0 till Landvetter. Ny match nästa onsdag klockan 19 här nere på förbollen. Jag heter Rolf Olofsson. Hjärtligt välkomna då.